När jag tutsar in klockan 3 på morgon i hytten och ska starta igång så känner jag bara körglädje. Både i utväxlingar och i uppförsbackar och nedförsbackar, det är körglädje rakt igenom. Jag heter Mimmi. Jag kör lastbil på Broström och Son. Just nu så kör jag en stor elbil som väger 94 ton och är 33,5 meter lång. Det är häftigt att kunna få säga att man har varit med ifrån början och kunna sitta här i en elbil. En väldigt stor och tung elbil som ingen trodde på för några år sedan. Men nu ser man ju att det tuffare går på vägen. Det är ju lite roligare och dra i retarden eftersom att den kan ju ge mig några procent extra. Eftersom att jag rullar in med 2-4% marginal varje gång så är det ju de som jag får i nedförsbackarna här. Det är det som gör att jag kommer in och kan tippa. Vi måste ju göra någonting. Jag tror ju inte att man kan köra på diesel för alltid. Jag skulle säga att det här är en början och vi måste testa. Vi kan inte stå still. Det har gått mycket bättre än jag trodde det skulle göra. Det är en trevlig och rolig bil att köra. Det är som att köra Scanias värsting 770. Det är som att, alltså med de vikterna som jag kör så ger han väldigt mycket direkt. Han är väldigt trevlig att köra. Utväxlingen är ju klockren för den släpper ju inte. Han behöver aldrig växla. Han bara matar på och fortsätter ge upp för backen. Det är en jättehäftig upplevelse.